Jag läser spel och lärande och jag kom in här för att jag har inte klarat betygen och jag gillar att spela spel. Jag har aldrig varit någon som har gillat att studera innan och jag fick ju upp ögonen när jag började här. När jag kom till folkhögskolan så fick jag alla lösningar. Jag fick hjälp, jag fick stöttning på ett helt annat sätt och det har hjälpt oerhört mycket. Jag har arbetat som elektriker i 25 år och sen drabbades jag av en hjärnblödning augusti 2010. Hjärnblödningen skadar ju mitt närminne som gör att jag har väldigt svårt att komma ihåg vad jag nyss har gjort. Kursen Hjärngänget har gett mig en insikt om vilka möjligheter jag har och vilka kvaliteter jag fortfarande besitter. Vi använder oss av spel och teknikerna vi använder i spelvärlden för att kunna anpassa dem till andra skolämnen. Så att problemhanteringen i spelet blir problemhanteringen i mattelektion eller svenska lektion. Vi har ju det som profil på fritidsledarlinjen här att vi lär oss mycket om olika funktionsnedsättningar. Jag märker att lärarna här har en stor förståelse för de olika funktionsnedsättningar som finns. Att studera på barn i världen är en möjlighet till gemenskap. Att få lära sig om andra länder och barnens rättigheter. Och att man får läsa upp sina behörigheter samtidigt. Människor som jag träffar här har ju en förståelse för hur det är att leva med en hjärnskada. Och jag får träffa andra människor i en liknande situation. Att komma hit till folkhögskolan och läsa här har betytt jättemycket för mitt självförtroende. Det fungerar jättebra. Jag fick motivation till att läsa igen.